Hej, jag heter Nick Agriam och jag är matematiklärare. och Jag välkomnar er till dig som tittar nu. i Den här kursen, det är matematikkurs i årskurs 8. Jag ska använda matte 8 boken. Innan jag ska börja med den så jag ska förklara, om du har inte har jobbat med matte direkt innan så jag ska förklara klara vad det är. Vad är det upplägget då, om man säger så. I, i alla direkt-serien finns en som heter grundkurs, alltså den gröna sidorna i boken. Det finns efter det finns diagnos. Om man tycker att det var svårt, det var kämpigt för grundkursen så kan man fortsätta med blå, alltså det är lite enklare repetition. Vill man lite utmaning, därför det var för enkelt i grundkursen så går man igenom röd kurs istället. Eh, och sen kommer det sammanfattning. Några elever, jag hade några elever när jag har undervisat, jag undervisar i gymnasiet nu, men när jag har undervisat på grundskolan så hade jag några elever som tycker att det är bättre Börja med blå kurs. Det kan vara säkert därför den här är väldigt, väldigt enkel eh, kurs. då. Eh, om ni tycker det också, det går bra. Okej. Vad som finns i boken också, det finns som heter Arbeta tillsammans. Ni är väldigt väldigt utmanade. Att, äh, du är väldigt utmanad att äh, jobba med din klasskompis eller med din pappa eller din, mamma, din mamma. Eller kompisar eller syskon. Och sen det finns också sant eller falsk? Eh, i slutet av uh, grundkursen i gröna. Sen det finns snabb repetition inför diagnosen. Och sen, som jag har sagt, antingen blå eller röd ska ni gå tillsammans. Sen går ni i sammanfattning. Eh, Sist i kapitlet finns som heter Uppslaget. Den säger så här, författaren säger så här, det innehåller uppgifter av mer öppen karaktär som du kan arbeta med enskilt och som också passar för diskussioner i grupp. Så väljer du att arbeta enskilt, det går bra också. Väljer du att jobba med gruppen, så det går bra också. Där finns också en soluppgift och Abelshörna. Dessa är lite mer öppen karaktär, alltså ni behöver inte ha ett enda uh, svar på den. Så det kan vara olika varianter där. Svarta uppgifter finns i varje kapitel. Eh, som ger er ordentligt utmaning. Så det, det hittar ni efter kapitel 7. Då. Eh, det finns läxor i varje kapitel. Så det är bra om ni tittar på dem. I framtiden tänkte jag att gå igenom varenda uppgift i boken men just nu hinner jag bara att ha genomgång För gröna. I framtiden kanske så går jag igenom ännu mer. Verktygslådan finns eh, som en del Som ger dig tips om räkneuppställning, huvudräkning, enhetsförvandling med mera. Då. Och den som jag brukar skoja, det sista är det viktigaste, det fasitet det är bra att ha ibland men inte att titta först. Det går bra att göra först och sen titta sen. Om man har gjort fel, antingen man rättar den genom att titta igenom sin, sina lösningar eller sin lösning. Om man har inte förstått varför så det är det lika bra att fråga din lärare och lärarna hjälper dig gärna. Är jag vill vi lära här finns tal som ni har ju börjat från årskurs 1 så tal är det viktigaste. Tal, tal och taluppfattning heter den. Finns geometri, lite svårare än 7 algebra. Samband. Och sen kommer ni till bråk och procent och sannolikhet dessa två. Jättesvårt för eleverna att förstå. Det är lite abstrakt och så hoppas jag att jag kan hjälpa till att gå igenom lite bättre eller lite Förståeligt då för dig så att du kommer att förstå. Och öppna lite andra vägar i alla fall. Så kan du titta på andra lärare också som har Youtube kanal. Och sen små och stora tal och sen de här som jag har gått igenom innan. Och jag säger en gång till välkommen till kursen för matte direkt, direkt årskurs 8